Hejsan, jag heter Emmet. Jag säger som det är. Jag har ingen aning vad som pågår här. Alls. Hoppa på! Ni kan vara lugna, jag är här nu. Batman! Åh, vad häftigt! Kan man göra en orange sån här? Jag kör bara med svart. Och möjligtvis en väldigt mörk variant av grått. Nej, inte den. Fel. Och där har vi den, klar!